Och inte för nära den bara. Fan. Jag sa att du inte skulle gå under för nära den. Han lyser. Har han tryckt den på dörren? Eller lyser den automatiskt? Jag vet inte. Det var svårt. Någon som satt igång rulltrappan. Ja, det är den här rulltrappan som är igång. Filmar på den där som väntar på oss. Jag kliver av här uppe, ja. Varför? För jag har redan filmat den här hissen en gång. Jag kliver av här, nu räcker man upp till. Långt annars. Du kan stoppa och kan gömma dig. Det är allt. Så vill du trappa upp.